där med. Det är snart 6 år sedan. De dog båda i hans famn. Först hans fru hemma och sen dog barnet som var på väg att födas på sjukhuset. Christer har varit med oss hur länge som helst. Vi sätter stort värde på Christer. Vi har ju känt varandra i många, många år. Christer. Vi hämtade Christer, höll jag på att säga, i Torhamn en gång i tiden. Han bodde där nere, en tält jag kom ner och hade mött i Philadelphia. Och Christer bodde i en länga lite längre bort. De sa att till Christer, om du vill, kan du få flytta med upp till Småland? Och Christer svarade ja, så vi körde ner mina bröder och jag med 2 släpkärror och lastade upp alltihopa som han hade, satt till Christer på lasset och körde upp honom till Småland. Det var ungefär så, va? Ja. Nästan. Vi åkte i alla fall upp. Vi åkte i alla fall upp. Han hade en bil i alla fall som det tog lång tid att åka upp med själv. Men Christer kom upp. När Christer kom upp till en lägenhet som jag hade i ett av husen i Nässjö, så hade vi möblerat det också. Det tog lite tid. Ja, Christer, vi gillar dig verkligen. Ge honom en varm applåd, Christer, till honom här. En sång som jag tycker mycket om. En annorlunda tack vill jag sjunga i den. Och det är egentligen Poje som har ställt till med det här med takten. Jag gillar den. Ja, men det är ju så. Du var ju hemma och skulle göra en inspelning hos mig, så det är ju fortfarande. Ja, det var för några år sedan. Ja, det var nästan på för tid. Ja, det var det. Jag är färdig. Ja, det måste du göra, för det är många som frågar efter det. Oj. Vet ni när man är sjunga i köen här? Yeah.
Min gode vän Kristoffer ifrån en. Ett naturgal, ett original, precis som Bosan Lilla. Tack och så för att du använder det, Kristoffer. Ta emot honom. Här är Kristoffer.